Innan jag nu sätter, ja jag kan ju dra fast den i och för sig, men innan jag börjar dra några kablar och sånt så måste jag ta bort lite paneler här. Så tänkte jag att jag ska montera själva mätaren. Den kommer sitta här. Sen har jag varvräknaren som blir här någonstans. Så jag kollar på att göra fästen till dem nu. Medan panelerna är på nu, så jag ser att allt, eller kåporna är på, så jag ser att allt passar. Så jag kommer utgå från en 35 mm aluminiumstång, så ser vi hur det här går. Nu är den på 22,07. Den här står på 22,06. Sätter vi den så. Nu tar vi vårat sista finskär. Det är perfekt. Då har vi ungefär 500 delar mellan den här och styret. Ska jag slitsa den och sätta i 2 skruvar.
missade jag ju att spela in igen, men det enda jag gjorde var att spänna upp den så här istället och fräste det här lilla. Så jag har någonting platt att sätta mitt plattjärn på. Jag har gjort en liten bit plattjärn. Inte så spännande att se på, så ska jag bara svetsa fast den längs med sidorna och sen ska det väl vara klart. Det enda som är kvar nu är att gå över här med en fil och få bort alla grader som sticker upp lite grann. Och det är typ bara en lite. Så här sitter mätarna nu. Den här sitter bara fast med en liten bit bockat plattjärn, så inte så hemskt spännande att titta på när jag gör. Så den sitter fast, den här sitter fast. Det var inte lätt att ha på det här fästet, det var lite tight. Så det slutade med att jag fick gänga M4, det är ju M3 och det här, men jag fick gänga M4 i som genomgående hålet. Och sen sätta en bricka under emellan där i slitsen och dra åt så att man kunde pressa isär den här, så jag fick den på, annars gick den inte dit. Så den sitter jättebra. Och den går inte in 1 millimeter längre och den tar precis i kopplingsgreppet här. Så det är helt OK. Nu måste sadel bort, kylarvingen här åtminstone bort, tanken måste väl också bort, och så får jag dra lite el till det här då. Den här kabeln från den där proben kommer då upp här nere, så går den upp hit. Jag är inte säker på var jag ska göra av allt överflöd ännu. Om jag ska rulla ihop det här under någonstans, förmodligen. Sen kommer den upp hit och kopplas in bara. Och den här är strömkabel. Haka inte där. Förbannade. Så. Och den ska då vara vit på jord och röd på plus.
Den här har ju smidigt nog en ringkabelsko för en M6 redan. Och jag har en sån jordpunkt precis först den här kabeln slutar. Så nu har jag kopplat det här. Det är svårt att göra så att det faktiskt ser ut som att det inte är typ ett ormbo här, för att man har inte så jävla mycket plats om allting ska sitta efter röret. Men det kommer fungera i alla fall. Och det kommer inte heller synas. Trycker jag nu på knappen här så startas mätarna. Och de stängs ju såklart av med knappen också. Så de måste väl kanske ställas in så att den vet hur många cylindrar jag har och så vidare. Jag har tagit nu, jag hoppas det är rätt, jag har tagit signal här på tändspolen, eller om det blir väl på CDI:n. Det står i manualen att det är viktigt att man tar på positiva och inte negativa, för annars kan mätaren gå sönder. Ja, vi får väl se. Den här blev ju inte riktigt bra, den här som jag gjorde. Så, och felet det är att slangen blir för snäv, böjen blir för snäv här. Så den viker sig. Och det begränsar ju flödet. Och jag har haft en cylinder att skära en gång för att det var för dåligt flöde från bränsletanken. Och jag vill inte vara med om det igen. Så därför har jag nu gjort den här. För att byta ut den. Och den har en fingängad M14 som passar på en M14 banjobult. Så kommer det sitta så här istället. Och det tror jag kommer bli mycket bättre. Kan lägga med en liten snutt när jag gjorde den här. Det blir ju ändå glansiga fina delar när det är i rostfritt stål. Är det nu samma storlek? Nej. Ska byta ut de här slangklämmorna för de var värdelösa. Den kanske är lite väl tight den här. Om vi inte gör så här. Det går jättebra.
Den här ska vi dra fast innan jag glömmer. Så. Sen har vi en sån här. Kanske måste korta ner. Vi får se. Om vi bara gör så här nu att vi stoppar dit den där. Det där kan ju gå. Ska vi dra åt den och sen ska jag göra ett likadant test igen och bara kolla hur mycket bränsle som tar sig ut på 1 minut. Nivån är där och det är faktiskt lite under 2 liter. Men typ vadå? 1,7. Ja, någonting sånt, 1,6, 1,7 liter. Det räcker till det här. Jag tyckte den flödade dåligt när jag skulle tömma tanken också, så jag vet inte om det kanske är så att när jag testade den sist så hade jag mer bensin i som tryck på. Gjort bort lite tråkiga saker att se på. Jag har stoppat tillbaka kåporna. Jag har bytt olja i växellådan. Och nu har jag bestämt mig för att fixa det här med stingen. Jag ska minska diametern lite grann, så jag har tagit ut stingen. Jag har kollat här, för det är ett klämfäste för stingen in i röret här bara. Så är den slitsat och så är det en klämma. Och jag var osäker på om det fanns ett stopp här i, men det finns det. Så trycker man in röret så tar det stopp. Och det är bra. För fanns det inte det och jag gör en liten plugg dit in, då kan ju den trilla in i röret. Så här ser ljuddämparen ut. Så här ser stingen ut. Och vi har just nu en innerdiameter på 20 mm. Så jag ska göra en liten plugg som tar ner diametern till 19. Ska vi börja med. Jag kan göra några stycken. Så får vi prova oss fram vad som funkar. Det går ju väldigt fort att byta en sån. Lyckades faktiskt hitta ett rör här som har precis rätt ytterdiameter och innerdiametern är 16. Väldigt lämpligt, för att jag hade ju tänkt att göra innerdiameter 17,5, 18, 18,5. Ja, med en halv millimeters steg ska jag göra dem och så får vi se. Jag har aldrig mixtrat med stingerdiametrar någonsin förut faktiskt. Knepigt där, för jag måste spänna just nog hårt så att den faktiskt hålls på plats, men så att den inte blir oval.
Jag har inte ens tänkt på, men den kommer ju säkert vilja kantra här inne. Den. Vi ser om vi kan knuffa in den. Oj, oj, titta där. Ja, ni kanske inte kan se för jag håller kameran så dåligt, men jag såg i alla fall. Ni skulle ha sett hur det såg ut. Perfekt, med en spårskruv på det istället. Efter att ha pratat med Roffe på VRM så har jag satt tillbaka den här kabeln bara raka vägen på CDI:n igen. Och så har jag satt i varvräknaren att ta signal induktivt istället från tändkabeln. Jag har bara egentligen virat kabeln runt tändkabeln och satt fast den med en krympslang. För att den är inte meningen att ta där eller där på de här systemen egentligen. Jag frågade honom vilken som var positiv och negativ för att det har en betydelse, och då sa han det att ja, sätt den dit istället. Jag visste ju att det var ett alternativ, men jag tänkte att den, inte vet jag tänkte att den sitter bättre om de får sitta i kontakten här. Men nu kör vi så istället. Nu är det kvar att byta drev och köra. Ja, jag vet inte ens var jag ska börja just nu. Jag har ingen video på körningen att visa åt er. Jag kan inte spela in en ny heller. För att när jag skulle börja spela in, då kom det upp, jag råkade väl swipa på skärmen, det kom upp road mode. Då klickade jag på det för jag tänkte, ja men jag ska ut på vägen. Utan att läsa vad det stod. Och det betyder enligt bilden som jag kan lägga in här nu, om jag nu får in den. Enkelt förklarat att när man har spelat in en viss tid, eller när det har tagit upp en viss mängd med utrymme, lagring, då kommer det börja att radera det första för att lägga in mer. Så det som har hänt är att efter körningen så spelade jag in i verkstaden, och det har tagit den platsen som körningen skulle ha varit på. Så den finns inte kvar, och jag har försökt med datorprogram att få fram de här filerna, men det står bara att unrecoverable, det går inte. Så ja, det är inte mycket jag kan göra, och just nu så går inte den här härket att köra med. Jag kanske inte ska kalla den det, den är väl ganska fräsch, men motorn är inte så fräsch längre, tyvärr. Och exakt vad som har hänt med den, det får ni se kanske i nästa avsnitt, för att jag vet inte, jag tror den börjar bli ganska långt det här avsnittet nu. Men 3 fullgasrepor drog jag. Första, eftersom att jag inte kan visa det kan jag lika gärna säga det nu. Första var jag uppe i 620 i avgastemp. Andra repan ganska kort därefter kom vi upp i 645 grader. Och så tänkte jag, ja jag får väl bestycka upp lite grann. Det kanske är det. Men då drog jag ändå en till fullgasrepa i en lång nedförsbacke. Men jag hann bara upp i 630 grader någonting ungefär. Och så small det till i motorn, ett ljud som jag faktiskt aldrig har hört förut komma ur moppemotor. Och jag har skurit ganska många kolvar, skulle jag vilja påstå. Inte vet jag, 15-20 stycken i alla fall. Och jag har aldrig hört det ljudet. Så det här är ett haveri som jag faktiskt aldrig har haft förut, även fast det inte är hur ovanligt som helst. Så ja, ni får väl se i nästa del vad som hände med motorn. Men någon körning kan jag inte... Ja, jag kan inte fixa det nu om jag inte ska ut och knuffa den. Det som finns av min körningsvideo, det är de minuterna i slutet av videon som finns kvar, som inte ännu blev överskridet av andra videor. Och det är 11 minuter av mig som knuffar och pustar och flämtar på en moped längs vägkanten. Så jag kan lägga in lite av det i alla fall, så får ni se hur det känns att vara bak i styret. Men mer har jag inte, tyvärr. Och jag kan knappt vänta på att riva isär den här motorn igen. Det ska bli så jävla roligt.